Men alltså, allt satt. Det kunde inte ha blivit bättre. Man som bara lockade stekburgare och så gjorde man dem med bara... Ja. Nej, så bra. Proffs. Grymt. Så proffs jobbar. Så bra jobbat. Alltså, vad kul det är. Ja. Fan vad fint. Alltså vrålet när ni går ut på catwalken. När man sitter där inne, det är ju liksom man bara... Sjukt! Se vad du har gjort. Ja. Jag jobbar. Jävla bra. Vad har ni gjort? Jag jobbar. Vad vill de få? Nu är det upp till folket. Ja. Ja. Mer kan vi inte göra. Nej. Och det kunde inte ha gått bättre. Nej. Så att, enjoy the evening bara. Ja, njut.